Jag vill inleda med att hälsa er hjärtligt välkomna till Hisingsbrons tredje frukostmöte i år. Vi ska ha ett fjärde, 13 november, save the date. Och Anna Irén heter jag, jobbar som projektkommunikatör för Hisingsbron. Idag har jag med mig som vanligt mina projektmedlemmar. Jag ska presentera dem senare. När vi är klara med vår presentation så finns det möjlighet att komma fram och ställa de frågor som exakt ni undrar över. Och då är det kanske olika personer man vill prata med, så vi har märkt att det är det effektivaste sättet att få svara på så många frågor som möjligt. Jag inleder som vanligt med att berätta lite grann om Hisingsbron i staden. Men först, Sara, har jag lovat att visa att vi har nödutgång bakom oss här. Och också nödutgång där vi kom in idag. Hisingsbron ska bli en symbol för Göteborgs framtid och historia. Vi bygger en bro, men vi bygger också någonting mer än en bro. Och det här med att komma över älven, Göta älv. Älven är ju det som har varit orsak till att Göteborg en gång bildades just på den här platsen. Vi har den här fantastiska modellen som visar älvrummet. Och på 1800-talet när behovet ökade att komma över älven så tog vi oss över med ångslupar. Sen byggde vi en bro som vi kallade för Hisingsbron 1874. Den bekostades av privata medel och där kostade en peng att gå över. Eller åka över med sin tunga transport, häst och vagn till exempel. Och sen byggde vi Göta älvbron. Så småningom rivdes den gamla Hisingsbron när den ansågs vara uttjänt. Och nu har det blivit dags för Göta älvbron som har tjänat oss i många, många år att byta ut den. Och därför är vi nu på gång att bygga Hisingsbron, eller just nu planerar vi för den. Och det blir en lyftbro, en bro som kallas i tävlingsförslaget Arpeggio. Vi har av stadsbyggnadskontoret som nu jobbar med sitt stadsutvecklingsprogram. Vi har Katja Ketola som är ansvarig här idag. Vi har också Anna Samuelsson som jobbar i projektet också. Och vi har fått låna lite bilder. Och när den nya detaljplanen blir klar, klubbad och klar ska vi säga, så finns det möjlighet att förändra det området där ni idag arbetar och verkar. Det som vi kallar för Lilla Bommen, Gullbergsvass. Den här bilden visar, jag har lovat Jörgen, det är en idéskiss det här. Inget annat, den bara visar en möjlighet för staden att utvecklas i det här området. Den här vyn som vi ser, det är en bild där vi står uppe på den nya bron, Hisingsbron. Och tittar ner mot läppstiftet och mot hus och platser som idag inte finns. På vintern kanske det blir ett vintrigt stråk ner mot bron. Den här vyn tittar vi står i det här området som vi tidigare såg på den andra bilden fast åt andra hållet och tittar ner mot Hisingsbron. Ett kajstråk. Vi har en stad som ligger vid vattnet, men när vi står uppe vid centralstationen så upplever inte varken vi eller våra gäster att vi befinner oss i en fantastisk hamnstad nära vattnet. En av de stora visionerna i det nya som händer i Göteborg, det är att staden ska närma sig vattnet. Och här är också en idéskiss, men det är så att i den nya detaljplanen och det som händer här så finns det möjlighet att skapa ett stråk vid vattnet där vi kan trivas. Varför gör vi allt detta då? Jo, vår stad växer. Fram till 2035 så räknar man med att staden har växt med 150 000 nya medborgare, invånare. Redan idag är det 150 000 som står på Boplats Göteborgs väntlista för en lägenhet. Det saknas bostäder och det saknas också arbetsplatser.
I det här området som vi kallar för Älvstaden. Det här är en del, insommad del av Älvstaden där vi ser centralenområdet och Frihamnen. De här områdena är nycklar för att vi ska kunna utveckla Göteborg som också då kan utveckla hela regionen. Så här finns det plats för nya människor att bo och att arbeta. Det här ses också som A-yta i Sverige vad gäller där verksamheter vill etablera sig. Runt centralstationen där vi med lätthet kan ta oss till andra stora städer i Norden och ut i världen. Tidplanen för Hisingsbron är ju så här att vi håller på just nu med den här delen som vi kallar för prövningsprocesser. Men under de prövningsprocesserna har vi verkställighet. Och det innebär att vi får göra vissa förberedande arbeten. Vi får också projektera, upphandla och planera projektet. Så i den här skissen så ser vi då att det som vi kallar för byggnation av Hisingsbron, det blir efter sommaren 2016. Men detta är naturligtvis en förutsättning då att alla delar i prövningsprocessen har gått i lås, såklart. Jag heter som sagt Anna Irén och vi kommer att kunna ses när min projektkollega Camilla Landén är färdig med sin presentation. Hon kommer att berätta lite mer om vad som händer just nu i Hisingsbroprojektet framöver. Men när vi är klara här så kommer ni ha möjlighet att prata lite mer med mig. Det kanske är så att ni vill att vi ska komma ut till er och prata med era medarbetare, era fastighets, hyresgäster och så vidare. Och då kommer vi även gärna ut till er i området. Men då kommer ni fram till mig och pratar om det efteråt då. Så nu säger jag varsågod Camilla, Hisingsbron, vad händer just nu? Ja, tack så jättemycket. Och jag jobbar då som biträdande projektledare i byggskedet. Och jag har med mig mina kollegor, Susanne Wiberg som är projektledare i byggskedet och vår projektchef. Vi har Bosse som jobbar med projekteringen här. Så att om det är några tekniska frågor så är ni välkomna till att komma fram efteråt så kan vi ge mer information om dem. Jag tänkte jag skulle berätta lite grann om vad det är som kommer att hända i vår. Vi kommer att gå igång med en förberedande entreprenad. Jag ska visa var det är vi ska jobba någonstans. Vi kommer att jobba här ute efter Norra Sjöfarten. Och här kommer vi också att göra ledningar ute efter den här gatan. Nya ledningar. Och anledningen till att vi gör det, det är för att 45 ska kunna komma igång med sitt projekt. Och då måste vi göra de här ledningsomdragningarna redan med start 1 februari. Vi kommer också göra ledningsdragningar på den här sidan. Och då för att trafiken ska flyta på så gör vi en indragen väg och leder om trafiken här, en tillfällig väg. Våra arbeten kommer att pågå i ungefär 6 månader. Den gatan som vi bygger här ner, den kommer att höjas ungefär 1 meter och breddas. Så vi ska försöka göra den så att den blir färdig. Så att de anslutningarna som görs till husen kommer att bli så bra som möjligt. Och det håller vi på att prata med fastighetsägarna om. De här ledningarna som idag ligger på kvartersmark och i P-ytor kommer vi att dra in och lägga i den nya gatan. Och det är för att underlätta för framtida stadsutveckling. Vi kommer att utföra det här arbetet i etapper så att trafiken ska kunna flyta på när vi bygger. Och det kommer att vara möjligt att komma åt befintliga parkeringsgarage och parkeringsytor under hela byggtiden, även om det kommer att bli en viss omledning av trafiken. Gång- och cykeltrafikanterna kommer inte att märka av oss särskilt mycket. Vi kommer att vara tvungna att flytta den här cykelbanan en liten bit under en kort period, men annars så har vi inte tänkt att vi ska påverka dem. Däremot så har vi funderat över att vi ska göra det här tryggare. Det kan kännas lite otryggt att passera ett byggprojekt mitt i vintern, så vi kommer att sätta upp belysning under bron ut efter gång- och cykelbanan. Under samma period som vi gör de här arbetena så kommer fastighetskontoret att börja riva. Och det man ska riva den här självstationen.
Och man kommer också att riva en del fastigheter som ligger på Hisingssidan där den nya bron ska ligga. Men de arbetena räknar vi inte med kommer att bli trafikstörande. En annan sak som vi arbetar med det är att i och med att de här parkeringshusen kommer att rivas så har vi försökt att hitta en lösning på det problemet med att det minskar parkeringsplatserna. Så att vi arbetar för att parkeringsarken ska flyttas upp och läggas här framför Barken Viking och vid Göta Älvbron. Och att den här gatan ska kunna ansluta då till den. När vi arbetar så kommer vi att behöva en byggplats. Och då kommer vi att ta parkeringsplatser i anspråk någonstans här. Och det håller vi på att diskutera med både P-bolaget och fastighetsägarna för att lösa på bästa sätt. Så att det ska bli så lite störningar som möjligt. Ja, det var vad jag tänkte säga om detta. Och har ni frågor så är ni välkomna fram sen. Så kan vi ge lite mera svar på detaljer. Tack så jättemycket. Sådär, god morgon. Eva Eriksson heter jag. Och jag jobbar med någonting. Jag jobbar med kommunikation på trafikkontoret till vardags. Och dessutom inom alla de här projekten så har vi ju naturligtvis samarbetsorganisation där vi ska försöka säkra framkomligheten för alla oss som ska röra oss i staden under de här åren där allting händer. En sån sak som vi jobbar med kallar vi nya vägvanor. Och det är väl en liten lek med ord, för det är ju också så att under den här tiden så kommer det att bli nödvändigt att börja skaffa sig just nya vägvanor. Jag tänkte berätta lite kort om det här bara. Göteborg är en gammal stad. Vi har ju i gamla städer så har man begränsat med yta att ta hänsyn till. Vi har dessutom miljömål i staden som vi måste leva upp till. Vi är inte riktigt där än när det gäller utsläpp till exempel. Men däremot så vill vi utvecklas till en modernare, en stad där fler kan få bo, där fler kan få jobb och där många människor kan trivas. Dit vi kan locka universitet och studenter och dit vi kan locka företag. Så att det här blir en dynamisk del av vårt land. Hur har det här med nya vägvanor att göra då? Ja, det är ju så här att vi har väl alla vid det här laget förstått att på något sätt så måste vi förändra våra vanor. Framförallt under den här tiden. Vi har ju hört vad som kommer att hända här på Hisingsbron. Och det är ju inte det enda projektet som kommer att landa ner här under en 10-årsperiod, utan det här kommer att vara ganska många projekt. E45 man nämndes, man ska sänka den och däcka över den och det ska byggas på den. Vi kommer att bygga ett antal nya stadsdelar i stan, jättespännande. Hela Frihamnen, hela Backaplan, Masthuggsidan. Det kommer bli så mycket och så fint. Men under resan dit så har vi måste vi helt enkelt hjälpas åt för att få plats. Och det är det som nya vägvanor jobbar med. Och då har vi väl kanske, jag vill gärna koncentrera de här minuterna till att prata lite kort om hur kan vi göra för att skaffa oss nya vägvanor och hur kan vi hjälpas åt. På trafikkontoret i staden och i de här samarbetsorganisationerna där Västtrafik och Trafikverket också ingår så jobbar vi mycket med att kunna sätta i sjön saker som kan hjälpa till exempel bygga nya cykelbanor, bredare cykelbanor, att det blir enklare att ta sig fram. Ny vägvisning så att man lätt hittar, att leda om stråken så att man vet det här, jag har åkt här varje dag men nu har det hänt någonting här. Då ska det inte vara svårt att ta sig fram utan det ska vara lätt att ta sig fram. Vi jobbar med projekt, till exempel ihop med Volvo och Akademin, där vi har elbussar så att vi ska tyst. Det ska vara tyst att åka buss, det ska vara miljövänligt att åka buss. Vi jobbar med bussfiler. Vi jobbar med att kollektivtrafiken successivt ska förbättras så att vi alla ska få plats på kollektivtrafiken. Vi jobbar med styr och ställ, har ni säkert sett på stan. Det finns app
trappar för att man som cyklist ska kunna ta ut sin reserutt. Så att man vet var man ska ta vägen om man är ny som cyklist. Västtrafik har ett antal spännande och intressanta erbjudanden till för er som företagare, hur man skulle kunna jobba med kollektivtrafiken för anställda på företaget och så vidare och så vidare. Det finns en mängd sådana här saker i staden som kanske inte är man kanske inte vet att allt det här finns. Så efteråt så är ni välkomna att komma fram och ställa frågor så om ni känner att det finns mer intresse för det här. Men framförallt skulle jag vilja säga någonting som är väldigt viktigt för oss andra nu. Jag har tagit upp några av de här bilderna här som ni ser på väggen som är budskap som vi kommer att jobba med inom den här nya vägvalorganisationen de kommande 10 åren. Det handlar nämligen om att vi måste hjälpas åt. Vi klarar inte det här ensamma. Här kommer att bli trångt. Det kommer att bli svårt att på vissa ställen ta sig fram. Men däremot så kommer kanske bussen eller spårvagnen att ta sig fram. Det kommer alltid finnas en cykelbana och en gångbana som kommer att vara sopad och belyst där vi kan ta oss fram. Så att jag vill helt enkelt uppmana er och be om hjälp att ta med er hem i era organisationer. Att om vi hjälps åt och funderar över hur våra nya vägbanor under de här kommande 10 åren skulle kunna te sig, så skulle det ju bli så mycket bättre och vi alla skulle kunna ta oss fram så mycket bättre under den här perioden. Ett exempel kan till exempel vara att om jag åker bil varje dag idag in till centralstaden så kanske jag inte behöver det. Jag kanske kan behöva fundera över, är det så att det finns något bra kollektivt färdmedel eller rent av cykeln som dessutom är både skön och hälsosam under några dagar. Och så tar jag bilen de dagarna som jag faktiskt absolut behöver det. Och det har visat sig i olika sådana här projekt att det går att göra sådär. Så det är någonting som vi har stort behov av att få er hjälp med, för annars kommer vi inte kunna fixa det här. Vi har, här är några exempel. Den såg rörig ut, den bilden. Här är företagskort som jag pratade om innan. Man kanske kan ha digitala möten, man kanske kan ha telefonmöten istället för att resa jämt. Man kanske kan underlätta så att människor på företaget kan få flexa en liten större period så att inte alla åker mellan klockan 6 och 8 på morgonen, utan man kommer lite senare och går lite senare så att vi får ner den här piken. Så jag skulle vilja uppmana er att vi kommer att ha en företagsinformatör. Ska vi se här. Anita, är du här någonstans? Där är det bra. Som kommer att finnas till er tjänst. Ni kommer att kunna få besök och få mera hjälp med sånt här. Prata, få information och kanske också lämna med synpunkter och tankar som hon tar med sig in i våra organisationer för att vi ska få hjälp och se vad är det som just ni behöver. Vad har just ni för behov? Skulle vi kunna hjälpa er att lösa det så att den här perioden när vi bygger blir dräglig för alla oss andra? Det är ju faktiskt så här att grävskoporna bygger inte på måfå, utan det finns en plan, och i den planen så behöver vi väldigt mycket er hjälp. Det här är, nu har jag väldigt kort om tid så jag ska inte prata någonting om det här, men det är faktiskt så att det finns andra människor som gör väldigt mycket kring det här, så det finns dessutom tips att få av andra företag hur man skulle kunna gå tillväga. Här har jag tagit med lite grann om var ni kan hitta mera information och läsa på om allt det här som händer i staden, förutom att ni då kan ta kontakt med oss såklart. Men vi vill bli en attraktiv stad, en stad där det finns lust och glädje, där många företag vill etablera sig, och då behöver vi kunna ta oss fram i staden. Därför behöver vi bygga den här infrastrukturen som vi bygger nu. Men vi behöver eran hjälp att under den här tiden skaffa sig lite nya vägvanor. Och vi hoppas på den. Tack så mycket Eva och tack Camilla för din presentation. Jag är ju lite så här tävlingsinriktad Eva, så att om vi fixar stegtävling på jobbet eller liknande så kommer du se att jag kommer att gå för förfärligt många fler steg säkert och så vidare. Men det finns ju mycket man kan använda för att trigga igång lite grann det här. Visst gör det. Och se hur härligt det är. Jättebra, då tänkte vi inte presentera så mycket mer idag, men ger chansen allihopa att prata med var och en i projektet. Vi har som sagt stadsbyggnadskontoret här som jobbar med helheten för centralenområdet. Min projektchef P
Peter Fjällhed som kan svara på frågor som rör projektet i stort. Vi har också Vivica här angående trafikföring bland annat och Susanne Wiberg och Camilla Landén som jobbar med byggdelen. Också Bosse och Kristoffer som kan mycket om projekteringen. Sen är Ann och Jenny härifrån 45an, för vi tänkte ibland tangera våra Jenny och Ann håller på och ibland arbetar i vårt område som vi tycker och vi ibland inne i ert område och arbetar, så att de här projekten kommer sitta väldigt väl ihop. Så vi går på era möten och ni kommer till våra och det är vi jätteglada för. Och så har vi Jenny Palm här som är kommunikatör på P-bolaget som också arbetar med frågorna kring P-arken och den framtida parkeringen i området. Som jag sa, vill ni att vi kommer ut till er och pratar med era medarbetare, antingen att Eva och Anita kommer i frågan om nya vägvanor eller om vi ska prata mer om Hisingsbro-projektet eller om ni behöver våra bilder eller så. Eller om ni vill tala om för någon annan hur de kan ta del av detta som vi har sett idag, så lägger vi ut filmen på goteborg.se/hissingsbron. Och sen finns det också möjlighet att alltid mejla till oss på hissingsbron@trafikkontoret.goteborg.se om ni har frågor, och då kommer det direkt in till mig och till projektet. Jättebra, 13 november ses vi nästa gång, men passa nu på att ställa era frågor eller boka möten med oss kring specifika frågor som ni har. Och annars tack så jättemycket för att ni kom hit idag. Tack!